Bazooka is the most fun bubblegum you ever bubbled. Bazooka. Bazooka bite. That great bazooka taste. Those crazy Bazooka Joe and his gang coming. Stars, Sandy, Pacho. Bazooka. Try new Bazooka soft sugarless bubblegum. Jag ska be att få berätta lite för er om Disneyklubben. Nåväl, vi har massor och massor av... Icke glömma att fortälla om Tiny-filmerna. Ja, ja, jag vet. Hur som helst, som jag sa... Och äventyrprogrammerna. Okej då. Det blir Bumpy-Björne och Dolodoffen och Skyddsängeln och Diligensstation. Är du klar? Ja. Tack så mycket. Så titta på Disneyklubben varje... Lördag klockan 17 och söndag klockan 8 här på TV3.